Hej! Välkomna tillbaka till Uppsala. Förra gången vi var här, då höll vi på att installera laddbox och bakade pizza. Och jag tänker att vi ska ta upp den där eltråden idag. Därför att den här videon, den är ju i samarbete med E.ON. Och idag, då har vi laddat upp en elbil här bakom. Här står nämligen en, ja ni ser ju själva, en Audi e-tron. Idag ska vi ta ut den här på vägarna, dels för att det är roligt att köra elbil och testa lite så här, det är enkelt att ladda den och sådär. Och som skäl för att ge oss ut, så tänkte jag att vi skulle försöka hitta närområdets bästa mackkaffe med tillhörande bulle. Och till min hjälp då har jag förstås tagit in proffset på kaffebulle. Och kanske på bil. Nu har vi fått jobb på riktigt här. Ja. Kaffebulle. Jag kom direkt från Gärdsgårds uppresning. Den här förbannade stormen Dennis har ställt till det. Alltså vilket gräsligt väder. Men jag tror att den här Audin ska nålas på vägen, eller hur? Ja, jag tror också det. Den är, ja, jag körde ju hem den igår. Det är väldigt häftigt att köra ren elbil. Ja, det är coolt. Jag har testat några gånger och har själv en laddhybrid. Så det är en trevlig, behaglig upplevelse. Kaffe och bullar då? Toppen. Kan inte bli bättre. Man är ju uppvuxen på kanelbullar. Mm. Mammas kanelbullar. Mm. Sen har man ju liksom gjort dem själv. Men nu ska vi testa ut dem som finns på mackarna. Och vilket kaffe man får till. Eller kanske tvärtom. Sen har vi har ju lite ett jobb att göra i bilen. Vi måste ju snilla ut något bra kaffebulleindex. Ja, exakt. Vi måste ha en bedömningsskala för exakt, det här. Exakt. Jag tänker så här, eftersom ganska många av mina tittare och Sveriges befolkning bor i Stockholmsområdet, och det är naturligt att man ofta åker söder om Stockholm på E4, så tänker jag att vi åker till Stockholm och så ger vi oss ut på E4 lite söder om stan. Perfekt. Och sen så betar vi av alla de klassiska mackstoppen. Så om det här hade varit live nu, då hade alla bara suttit så här, nu ska jag baka den godaste bullen som finns. Men nu är det inte det. Nej. Så nu kommer vi bara så där och dyker in. Yes. Nu kör vi. Nu kör vi. Ska jag om du kör? Du kör. Du, vi måste ju ha någon betygssättning på det här va? Ja, man kan inte testa kaffe och bulle utan att ha något kriterier. Nej. Det blir ju orättvist mot alla inblandade. För det första, när vi säger kaffe, du och jag är lite till åren så, va? Vi pratar bryggkaffe nu, va? Ja. Vi pratar inte så här macchiato och cappuccino, utan vi pratar brygg. Ja, det får vara någon form av neutral variant av kaffe. Ja. Och en baljalut, det är ju liksom, det funkar. Så kör vi någon så här 1-10 skala. Absolut. Och samma för bullen då såklart. Ja. Men och så är... tänkte jag så här. Mm. För att vara lite coola. Det låter coolt i alla fall. Så gör vi 1-10 för kaffet. Ja. 1-10 för bullen. Ja. Och sen delar vi det med vad det kostar. Ah. Med en decimal. Så kostar det 20, så blir det gånger delat på 2 då. Så vi får något kaffebulleindex. Exakt. Mm. Och sen så kommer vi då presentera en lista. Ja. När vi är klara. Och vi gör ett gemensamt betyg, du och jag. Ja, precis. Så att det blir så krångligt. Vi får enas. Ja, ja, men vi har ju en plan. Så vadå, kaffe 1-10, bulle 1-10. Just det. Slå ihop poängen, ja. Dela med priset. Med en decimal. Med en decimal, ja. Så vi får en index. Just det. Ja, men det är taget. Nobelpriset nästa. Och sen måste vi stanna och käka lunch någonstans. Det måste vi göra. Ja, men vi börjar med en kaffe. Jag tycker jag. I've got a ton of gravel in my shoes. Tre brygg. Ja, tre brygg och tre bullar. Tre kaffe, två bullar. Ja. Kan jag... Tack. Det är några saker och så rätta sånt. Skitbra. Tack snälla. Tack så jättemycket. Ja. Välkommen till Prim. Tack så bra. Ja, första stoppet. I Nyköping. Nyköping, Prim Nyköping längs E4. Du, det är jättesäkert något speciellt. Ja, säkert. Ja, det är så fruktansvärt dåligt väder. Alltså det är kallt som tusan. Och jag trodde att det var typ vår. Så jag tog på mig en vårjacka. Hur tänkte jag där? Att vi får skynda oss. Verkligen. Vi har också kommit fram till att vi dricker en liten kaffe. Ja, liten kaffe. Liten kaffe, stor bulle, 29 spänn. Ja. Ja, mackpris hanterbart. Ja, tycker jag. Faktor 2,9 alltså. 2,9 är alltså indexfaktor. Ja. Precis. Börja med kaffe. Börja med kaffe. Ja. Och det här är en brygg i en sån automatmaskin. Ja, men en tydlig brygg. Ja, och de har liksom malt och gnipp. Ja. Men det är inga konstigheter. Nej. Gott, tycker jag.
Här är ju det högst personligt val, och det, eller högst personlig åsikt, det är att jag tycker att det är lite för surt för min smak. Mm. Förstår, jag gillar ju lite mer rund kaffe. Oj. Ja, jag är lite känslig, ja. Det må jag säga. Ja, men det har en bra smak. Det, jag tycker det är ganska, ganska lent. Ja. Jag måste säga att det enda jag kanske hade velat ha är lite mer styrka. Ja. Jag tycker det smakar bra med kaffe. Ja. Det är ingen konstig bismak eller någon sån saker. Absolut inte. Det är inte för varmt. Nej. För det är några sådana grejer som man kan bli så psykad på när man får en sån här. Det är att det är liksom 102 grader. Mm. Och man är helt skinnflodd i munnen när man har tagit första sippen. Ja, och man är ju sugen på kaffe nu. Inte med halvtimme. Ska det vara 80-85 grader då? Något sånt där, när man ska dricka. Du vet att om jag säger en temperatur nu, då kommer ju någon att korrigera mig. Men det här är lägre än 80 till och med. Det här är väldigt, väldigt bra temp. Det är hett, ja, men det är drickbart. Men det är inte varmt, alltså inte störande varmt. Nej. Perfekt skulle jag säga. Ja, och det går fortfarande att spilla i lite mjölk i utan att det liksom blir för kallt. Om man nu gillar det. Ja, det tror jag absolut. Ja, men det här tycker jag ska ha höga poäng. Ja, men jag skulle nog säga en 7a. 7a? Ja, utan att skämmas. Vi börjar där. 7 poäng. Nu till det viktiga. Nu till det viktiga. Bullan. Yes. Här fanns det fanns ett trevligt utbud av Tosca, ja, och lite olika varianter. Vanilj, ja. Men och kardemumma. Och kardemumma, de klassikerna. Vi vill ju ha kanel. Känner lite. Ja. Lite hård i kanterna kanske. Ja. Gått någon minut för länge. Ja, precis. Och kanske legat en stund, jag vet inte riktigt. Men, ja, men det kan man inte. Det är liksom svårt för dem att göra någonting åt honom. Det är ju för mackar. Och det här är ju också grejen, ju mer vi ställer krav på att det hela tiden ska vara purfärsk, desto mer tvingas de ju kassera. Mm. Och det vill man ju inte. Nej. De kanske skulle servera den med 20 sekunder i mikron. 15 sekunder i mikron, ja, bara för att mysa till den. Kanske. Lite. Mm. Du, men den doftar väldigt mycket kanel. Oh ja. Och älskar att det är så här mycket liksom utav pärlsockret ovanpå. Jag måste säga att kanel är nog topp 3 favoritkrydd hos mig. Mm. Topp 3, jag måste säga det. Som sagt, lite hård i kanten här. Det har gått någon minut för länge. Men du, mm, det är inget som stör när man äter den. Nej. Mm. Det är svårt att se att en kanelbolle ska störa mig, för det är så vansinnigt gott. Men det är om den skulle vara för bränd eller att det är för lite kräm och sånt. Jag tycker det är ganska välbalanserat. Mm. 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 Jag har ju som barnspel oftast ätit kärnan först. Först, ja. Ja. Det är där det göttaste sitter. Man var ju jättearg när man rullade av. Mm. Jag vet. Man ät bullar ordentligt. Mm. Ja. Men det kan man ju inte. Mm. Nej. Mm. Nu och kolla här. Nu bestämmer själv. Ja. Perfekt. Mycket kanel. Ja, mycket gegga. Mm. Ja, bra bullar. Mm. Mm. Samma nivå som kaffe tycker jag. Jättebra, Prem. Bra jobbat. Ja, mycket bra. Ska vi enas om en 7a totalt sett? En 7-7. Det vill säga 14 delat på 2,9 då. Ja. Mm. Mm. Ja, jag tror att vi gör det. Vi får ta fram miniräknaren, för det klarar inte jag nu. Nej, vi tar fram den i bilen sen. Jag har kommit in och fått lite värme. Vi lovar att sammanfatta. Nej, exakt. Jättegod bulle. Ja, verkligen. Jättebra. Ja. Toppen. En bra start. En bra start. Verkligen. En god start. Ja, jättebra. Jag äter en bit till, ja. Ja, till nästa ställe. Exakt. Nästa bull. Adjöt, kaffe med bulla. Hör du? Toppen. Nu är det så här. Det här är en Starbucks. Ja, visst. På gott och ont. Oh. För det står americano. Okay. Och det är vad vi svenskar tar när vi åker ut i landet. Det är espresso med varmt vatten. Ja, men det stod på deras meny, står det att de har bryggkaffe, men jag lokaliserade inte det. Och jag tyckte det var för genant att fråga, för jag känner att jag framstår som lite korkad. Vad fan, du kan väl ta något annat kaffe då? Oh. Så att de ska ha bryggkaffe, men jag löste det inte. Nej, men det är ju kaffe som kaffe. Det här är också en grej. Därför att OKQ8 för mig är några som har varit dåliga på kaffe, men för ett par år sedan typ gjorde om. Och helt plötsligt fick i Uppsala så är den macka jag helst dricker kaffe på. För jag tycker det är så gott. Åker du ofta på macka och dricker kaffe? Det glöms på morgonen. Så det blir. Men nu är det här Starbucks. Det är väl något nytt samarbete de har. Så att, ja, vi testar. Ja, med locket. Ja, men, oh, nej. Bra temperatur. Riktigt bra temperatur igen. Ja, visst. Det här går ju att dricka direkt utan att skolla sig. Det här är lite starkare än det andra. Men det är för att den är americano. Det här får ett betyg bättre. Det här är jättegott kaffe. Mm. Jag är ju generellt vän av Starbucks. Tycker de gör bra kaffe. Ja. Men det här var jättegott. Ja, perfekt. Mm. Så det är en 8 det här. Då. 8. Ja. Och jag fick nästan lite ont i huvudet, kände jag, för att det var så gott. Så. Ja, det högg till här uppe. Du vet, så här, man får brain freeze. Ja. Det kan också vara att man behöver det här varma. Jag fick en heat freeze nu. En heat freeze. Brain. Men du, brain heat. Oh, kolla. Kanelbulle. Frågan är, köper de här ifrån samma producent?
tror jag inte, för de hade papper de andra. Jag har inte Vaket här. Blomqvist. Ungefär samma konsistens som den andra. Vi bryter lite. Doftar mycket kanel. Det är så sjukt gott. Det gör jag. Men du är så här. Vad är det med kanel och socker? Tell me. Barnminnen. Ja, men det kan inte. Det måste ju vara någonting i hjärnan. Ja, det triggar igång någon form av lyckoprocess. Det är ju helt sjukt vad gott det. Och det är så här, jag kan ju verkligen uppskatta att gå till ett hantverksmässigt bageri och betala tyvärr typ samma peng för en svingod bulle. Men det här har också sin plats på något sätt. Då. Jättegod bulle. Men båda de här lite overdone. Det är de. De är inte riktigt, det är inte den där superfärska. Tycker nästan att den här är lite för kladdig i mitten. Nej. Jo. Nej. Inte efter för mycket smet. Nej, men jag tycker att den är kanske lite underbak. Men kanske åt hål, men jag skulle nog säga en sexan då. Du håller inte med. Jag tycker inte den här är sämre än den förra bollen. Jag förstår inte varför den här skulle vara sex och den sju. Okej. Nej, men då, jag är gentleman. Vi säger en sjua. Så åtta för kaffet. Sjua för bullen. Vad kostar de? Jag vet inte vad du skulle fråga. Men det måste vi, men det är kundinformation. Konsumentinformation heter det. Bullen kostar 18. Kaffet kostar 32. Wow. Ja, Starbucks vet du. Americano. Han sticker in. Men hade jag hittat bryggan, då hade den kostat 27. Så jag tycker nästan att det är... Kaffe med bullar 27? Nej, bryggkaffe bara. För du vet, 27. Förra stället kostade tutt i 29. Det är ju pengar i oss, som de säger. Ja, ett litet snabbt inhopp här från klipperummet. Jag vill bara förtydliga att Johan och Janne här alltså väljer att använda priset för bryggkaffe och bulle, som då är 45 kronor, istället för priset för en kaffe americano och bulle, som faktiskt är där de provar. Ja, det kan man ju tycka lite vad man vill om. Ja, och du kan ju skriva din åsikt här i kommentarerna under. Index blir då alltså 4,5 istället för 5,0. Tror de nu. Om ni fortsätter att kolla till slutet av den här videon så kommer hela den här kaffeprishistorien visa sig ta en annan vändning. Så ja, häng kvar. Nu fortsätter videon. Nu åker vi vidare. Det var 48 000 år sedan. Tack för kaffet. Snabbt stopp i allt kaffedrickande. Jo, just det. Jag måste bara tack till Möller Bil i Uppsala som har lånat ut sin Audi e-tron till oss idag. Det var skitbussigt. Jag lägger en länk till dem i beskrivningen här inunder. Jag tänker att vi tar och laddar här under tiden som vi käkar lunch. Nu ska vi se. Välj det laddhandtag som passar för din bil. Det här blir ju spännande. Nej. Nej. Ja, kolla. Sådär va? Okej. Okay. Det här har jag aldrig gjort förut. Kortbetalning, ja visst. Du, nu ser jag att ni står här och tuggar på här. Det är ju kanon. Grejen är den att när jag sen har skaffat min egen elbil, då kommer jag ju att beställa ett laddkort. Då bara håller jag fram det här framför och sen så får jag det på liksom min räkning. Sen har ju de en app också som heter E.ON Drive och det är den vi har använt för att liksom hitta hit och så. Den visar vart E.ON laddstationerna finns runt om i landet och så får man alla kvittorna lite så här smidigt samlade i appen. Hopp. Nu tar vi och käkar lunch. Februari, Johan. Ja. Vad gör man den 18 februari? Jo, man tar en kaffe ute. Och en kanelbull. Helt rimligt. Nu är vi på Statoil. Det är helt sjuka huvud du och jag, men vad fasen spelar roll? Det kunde ha varit mycket värre. Det kunde ha varit en meter snö. Jag menar, det är bara för att vi tror att det ska vara vår nu.
Jag är så frusen. Ja, ta fram bullar nu. Men du, nu, det här är lite kul. Det här är första stället jag varit på med uttalad bryggkaffe. En sån här man häller ur. Just det. Och här hade de två varianter. De hade något kaffe från Papua Nya Guinea. Ingen bra start, luktar satan. Och jag tog mörkrostat bryggkaffe till oss för jag tänkte att... Tystnade ni talande? Det var lite... Jag måste sjunka in lite. För man har ju näsan kommit ju närmast förut, det luktar ju bedrövligt. Nej, men det smakar bättre än det doftar, det är, så är det. Fast det är tunt på något vis, jag får inte ihop det. Jag tycker att smakmässigt så... De andra var det godare. De andra var godare. Det här var lite så här fancy Stockholmskaffe. Ja, jag vet inte. Det är svart ordentligt. Det är riktigt, riktigt kaffe. Men nej, det var inte det godaste. Nej. Men bullarna, båda gott. Bra, ja, de är fina. Bra gräddade. Lagom gräddade. Jag tror fortfarande att alla de här mackarna köper från samma tillverkare. Du har exakt samma form, du har exakt samma smet inuti. Ja. Det är ju halvfabrikat, ska jag säga. Det är ingen som står och bakar ändå. Nej. Det är tur att man inte kan köpa. Kan man köpa sådana halvfabrikat själv? Då skulle man äta bullar igen. Ja, livsfarligt. Det är ett knep när man bakar bullar. Att du rullar dem, eller vad du gör. Skär med bitar. Styckfryser dem. Mm-hmm. Sen tar du fram dem. Lägger upp dem på plåt. Låter dem tina och jäsa. Och sen gräddar dem. Okej. Okay. Det är ju bra verkligen. Mm. En vanlig, vanlig färsk jäst. Det är helt schysst. Okay. Mm. Jag tycker att den här var bättre än den förra. Ja. Den är välgräddad. Den är inte övergräddad. Du får den här ytan. Mm. Det är bra med smet. Smakmässigt så smakar den precis som de andra. Det är bara det att den här är inte underbak. Liksom. Den är kolla, den är fluffig och fin i mitten. Mm. Men inte torr. Jag håller med dig. Vårvindar i Sverige. Nu regnar bra. Underbart. Mm. Ja, men bollarna är bra. Den får nästan 9. Eller 8. För det här macktestet, jag skulle nog säga att det är en 8. Kaffet 6. Bra. Plus i kanten här då. Vi får ju inte räkna, man får ju alltid billigare om man köper flera bullar och sådana grejer. Så får inte vi räkna. Men man får räkna en kaffe, en bulle. Mm. Här kostade kaffet 22. Mm. Bulle plus 10 kronor. Så 32 spänn. Mm. Bra index. Bra indexvärde direkt, känner jag. Nu hoppar vi in i värmen i bilen. Bra. Men du, nu skulle man kunna tro att vi har varit inne och handlat på McDonald's. Det har vi ju inte. Vi har varit inne på den här eminenta Shellmackorna bakom. Fjärde av bensindrakarnas utbud där. Ja, men eller hur va? Mm. Ja, det är så skönt. Så nu märks man kommer närmare Stockholm. Stod två sköna lastbilschaufförer som ringde en. Hade på sig en Gucci-kepa. Kanske inte riktigt Gucci va? Men det stod Gucci på den så här. Stå och snacka lite Stockholmstrafiken. Prata lite så här söder. Ja, jävligt mysigt. Det börjar hända grejer. Ja, det börjar hända grejer. Du, vi börjar med kaffet va? Jo. Tänkte du börja med bullen? Nej, nej, nej. Bu. Kanelbullen tar vi sen. Märk att man har börjat plastspara. Plastsanera. Just det. Pappersblock istället. Varmt, men gott. Ja. Det här var bra. Ja, det var jäsika så bra. Va? Det här var riktigt bryggkaffe. Ja, ja, visst. Ja, just det. Värt att notera också. Ja. Återigen, en klassisk så här tappkran, bryggkaffe. Bra tjong i det här. Så här vill jag ha mitt morgonkaffe. Jag vill ha det nästan lite rundare. Jag är en sån som typ kör med så här karisma. Du vet, det är ett sånt bönor som vi kör. Som är det Löfbergs, tror jag? Ja, men helt vanligt så. Mauro, ja. Fina bönor. Du, just det, men du är på lite annan nivå än vad jag är. Det har jag. Mycket bra kaffe. Det här sätter jag lätt en 8 på. En 8, absolut. Oj. Ska vi se om bullan motsvarar. Du, jag måste kolla kvittot här också. Jag vet vad det kostar. Inte smygkika här. Hon frågade mig om jag vill ha kvittot. Jag sa så här, ja, sen kom jag på mig, helvete, jag måste ju ha kvittot. Här var det erbjudande, vet du. Då kostade de alltså 32 spänn för båda. Det var erbjudande här också, 9 spänns rabatt. Samma pris som på det förra stället. Just det, 8 för kaffe. Ja, 8 för kaffe.
Ge hit en bulle. Kom igen. Du är sugen nu. Jag är helt darrig. Jag fattar inte varför. Tack så mycket. De här kan ha gått lite för länge. Någon minut kanske. Ja. Det är så sockret har smält på toppen här. Ja. Det kanske är så att det som är i har bubblat upp lite. Ja, just det. Ja, ja visst. Och så smält sockret. Jag skulle inte bli förvånad. De har samma grossist för alla. Så är det ju såklart. Lika goda smak på den. Men den här, den har gått för länge i ugnen. Den här är hård och lite tråkig. Tyvärr, direkt va? Han kanske eller hon har lämnat den in i 25-30 sekunder. De var supertrevliga. 48 sekunder. För länge? Ja. Jag började hålla med dig. Smaken var grej. Ja. Ja, jag vet. Kanel och socker, vad är grejen? Jag kommer ju vara tvungen att trippa av på socker imorgon. Det är det som är sjuka. Men det var vansinnigt. Alltså, jag går direkt på mitten här. Jag ska köpa såna kanelgifflar på vägen hem. Ja. Det är ju en munsbit varje. Den får nog sköta inte bättre än en sexa. Just för att den inte är bättre konsistensmässigt. Nej, den har blivit för torr. Jag är hemskt ledsen. De tog mycket på kaffet. De tappade på bullen. 8, 6, 14. Ja. Delat på 3,2. Du är det med. Det var sista. Det här är sista. Tack och lov. Jag vet inte vilken mer vi pallar. Men du, vi måste ju räkna upp poängen och så här. Och jag tänker så här, du och jag, vi ska ju tillbaka till Uppsala. Kameran Andreas ska vi släppa av i Stockholm. Så att vi räknar poäng, du räknar poäng. Men alltså vi kör hem Andreas. Okay. Och sen så ses vi igen utanför Andreas helt enkelt. Just det. Och bara koran innan och hela det paketet. Yes. Jaha, men du är välkommen hem till, ja, till Andreas. Det är här han bor alltså. Ja. Beklagar sorgen. Det är inte Uppsala, men det får duga, som jag brukar säga. Det är bra, men inte rätt. Du, vi har en vinnare. Vi har det. Tänk. Grattis, säger vi till Premien Nyköping. Premien Nyköping, första stället vi testade. Känns ju värdigt ändå. Ja, på något sätt var det. Men de var också klart bäst. Ja. Godast kaffe, godast bulla, nästan. Ja, men den var ju perfekt bakad. De hade tagit ur den exakt i rätt tid. Det var kombon, tror jag, som gjorde att de vann. Det var faktiskt bulla på något senare ställe som var något bättre, men de hade lite sämre kaffe. Så att gemensamt var det kaffe och bullet ihop, enligt vårt kaffebullindex. Vilket också har presenterat sig utan så lite grafik som var fel. Just det, i Sillekro. För att där hade de ju fått alldeles för dåliga poäng. Därför att priset som var, hade jag ju missförstått. Just det. Det var ju alltså inte 45 per, utan det var 35 per, så att säga, servering. Korrekt. Det vill säga enligt index 3,5 då. Det vill säga betyget delat på 3,5. Ja, så det gjorde ju att de inte hamnade så på efterkälken. De hamnade på delad andra plats. Ja. Och det var en vinnare och resten på alla plats, eller hur? Ja, jag var en på fjärde plats. Ja. Jag är lite kluven. Och ena sidan kan jag tycka så här, att det är så jävla deprimerande att de har typ exakt samma buller rakt igenom. Att det inte finns något som utmärker dem. Then again, det finns en trygghet i att man vet vad man får. Och så länge de smakar gott, varför måste det vara annorlunda? Ja, visst, ja. Ja, men jag lite köper det. Dessutom finns det ju andra bullar att köpa också. Ja, Tosca eller vanilj eller kardemumma. Eller så att jag tycker utbudet är tillräckligt gott. Och det är ju inte tjusigt på något sätt. Men det finns en tjusning i att köpa en kaffe och bulla på macken. Ja. På väg. Ja. Sen om det börjar bli fullt i sidofacket av bullpapper och kaffemuggar, så då känner man kanske att man rent kulinariskt och kostmässigt är på fel spår. Ja. Ja, nej, ja, exakt. Men någon gång ibland. Varför inte? Det ska man inte skämmas över. Nej, tvärtom. Ja. Men du, sjukt kul. Ja. Och det här har gått bra? Ja, vi har ju till och med fått ström så vi kommer hem. Det är ju skangobelt. Ja. Tack för det. Tack för att jag liksom lite för sent upptäckte hur man snabbladdar, hur man vanligt laddar. Men det läsa är också instruktionsboken, det är inte för män. Nej, det är det inte. Men det här är häftigt. För om man jämför liksom med den bil jag kör annars också, så är det ju lite så här, det här är ju ett jetplan med så mycket grejer man kan hålla på att ställa in. Och hur vi höll på att titta på hur anpassade körstilen lite för att få liksom, okej, kan vi få den här att räcka? Nu vet vi att vi kommer komma hem och ha 40 km kvar i batteriet. Men jag ger mig tusan på att kanske kunna komma hem och ha 45 kvar, för då betyder det på att jag har kört smartare liksom än vad jag har gjort hittills. Det är bra. Det är lite sport man kan ha när man kör såna här bilar. Och sen är vi förbannade på kärringen i navigeringen. Man kunde inte knäppa av henne. Om möjligt, var god göra musväng. Hon pratar för mycket.
Jag har ju gjort det nu. Ja, jag vet. Ja, jag vet. Du, det, jag som inte det är så mycket menyer att välja på. Egentligen är jag förbannad på mig själv. Jag vet inte. Ja, det var ju skitkul. Kul att du kunde haka på ut. Kaffe. Ja, kaffena, eller vad säger man. Och sen så gör ni så här, glöm inte att kolla in nu de tidigare videorna vi har gjort tillsammans med Eon. När vi har installerat laddboxen hemma och lite andra roligheter. Kolla också in Eons app, den här Eon Drive. Just där är ett smidigt sätt att hitta de här snabbladdningsställena ut med vägen och andra laddstationer också. Det är bra sätt att planera sin rutt på lite. Jag tänker att alltså, jag ska ju skaffa en elbil. Jag har gett mig fan på det alltså. Och jag vill bara hitta en som jag känner matchar liksom exakt våra behov. Så jag har en känsla att vi kommer komma tillbaka till att snacka elbil. För du kan ju lite om dina bilar. Nej, det gör jag inte. Men vi kan resonera tillsammans. Ja, det var lite roligt. Vi är alltid två idioter, blir en smart. Eller var det? Något sånt. Ja, tyckte det här var kul. Tryck gärna på like. Glöm inte att skriva några eventuella frågor i beskrivningen här under. Så ser jag till att besvara dem om de har med typ elbilar och liknande att göra. Och om du inte redan prenumererar så gör det. För att jag är snart tillbaka med en ny video. Ha det så gott. Hej! Ja, jäklar du.